gått igenom positiva sidor och negativa sidor. Och den jag kommer välja bort idag är den som det känns som jag har fått minst kontakt med. Ja, så då är det utrustning. Ja. Vad säger du här om det då? Som jag har kommit minst in på livet, som jag egentligen känner minst och kanske inte känner så jättemycket för. Som kompis kanske, men inte vidare. Jag vill gärna få den här frågan och lära mig mer. Inte bara om hälsan utan även om dig. Lära dig mer om mig. Ja, man måste lära känna dig. Lära dig mer om hälsan och lära känna mig mer. Ja, kanske lättare sagt. Eller rättare sagt. Det var det. Det var det. När jag vantrar mig så blir det så strikt och känner att det får så mycket syl i vädret. Vad var det Jag har haft en kille för som jag känt jättebra att vara här med Fredrik. Det känns verkligen att ha något speciellt med honom. Ja. Det är övriga som han bjuder in igen. Och en av er kommer som en. Det är väldigt jobbigt att behöva ge bort det i alla fall. Det känns sjukt. Hur Susanne resonerar och tänker, det har ju ingen aning. Var med i tävlingen så är det chans att vinna en kärleksmåsning för två på Gotland. Vilken häftig dag har Susanne på sin gård? Är det en nordsvensk